Johanne heter jag, 31 år. Arbetar som förskollärare, gruppträningsinstruktör. Läser även masterprogrammet i didaktik på halvtid. Och är dessutom volontär för Frisk och Fri som både håller i chatten och mentor. Och håller även öppna kvällar. När man väl är i sin ätstörning, då har man jättesvårt att ta in vad omgivningen ser och säger. Man själv har ju en egen bild i sitt huvud över hur man ser ut. Och framförallt jag som också har varit överviktig tidigare, såg ju fortfarande den här överviktiga tjejen. Det som påverkade mig mest, det var att jag höll på att förlora mitt fasta jobb. Man var så fokuserad på mat och träningen och sig själv så man orkade inte fokusera så mycket på andra runt omkring. Det var när min chef kallade in mig till hennes kontor och då sa att antingen så får du skaffa hjälp eller så får du inte jobba kvar. Och då hade jag verkligen nått botten. Det var jättesvårt för jag tyckte inte att jag var sjuk utan jag tyckte att jag själv levde hälsosamt, nyttigt. Man tränade, man åt, man umgicks med vänner. Så jag såg ju liksom inte sjukdomen på samma sätt som de andra såg den. Jag tror mycket har att göra, i alla fall från först. Grunden var ju liksom att jag var överviktig och jag ville liksom börja gå ner i vikt. Och då började jag liksom med någon slags diet först och man såg liksom resultat. Sen började jag liksom använda en app där man skulle liksom fylla i det man äter, det man tränar. Till en början så använde jag ju den precis som man skulle göra så att det liksom, man skulle skriva in allting och man skulle liksom hålla sig till de antal kalorierna liksom, och det gjorde man då. Men sen börjar man liksom väga sig mer, mäta sig. Och då börjar man se andra resultat. Och då vill man hela tiden toppa resultatet. Och till slut så blev man liksom besatt av den här appen nästan. Det skulle liksom vara så här plus minus noll nästan på med antal kalorierna som stod. Idag så mår jag betydligt mycket bättre. Jag lever liksom hälsosamt fortfarande, men på ett helt annat sätt. Så idag kan jag liksom gå och avnjuta den här hamburgaren, pizzan. Och jag tränar liksom inte överdrivet mycket, utan jag tränar liksom precis som jag ska. Jag gick till en dietist privat. Då jag tyckte att vårdcentralen som jag gick till inte riktigt hjälpte mig på det sättet som jag ville ha hjälp. När man gick till vårdcentralen så var de så extremt fokuserade på vad vågen sa. Och hur ens BMI såg ut. Och inte riktigt lyssnade på hur jag ville ha hjälp och vilken sorts hjälp jag behövde ha. På den vårdcentralen så var det liksom bara att du ska äta det här. Jag fick liksom ingen direkt person att kunna prata med. Jag tror mycket handlar om att man måste våga prata mer öppet om det. Så det inte blir liksom som ett laddat ämne hela tiden. För när man väl pratar om det öppet och att man kanske då har människor som har haft ätstörning får komma och berätta. Dela sin historia och vad liksom, vilken hjälp som finns att få, att det finns olika sorters hjälp. Så allt behöver inte handla om att man kanske blir inlagd på ett vårdhem eller någonting. Utan man kan, man kan göra mycket liksom hemma också. Låt det ta tid. Och det kommer att ta tid. Och det kommer att vara jättetufft. Och som patient så är liksom det helt okej att liksom bara bryta ihop, sitta och gråta över att äta upp den här maten till exempel. Att man får tillåta sig att ta sådana känslor. Att
En forskare behöver fokusera på alltså själva patienten i sig och inte själva sjukdomen. Utan fokusera på patienten. Och sen tycker jag liksom att forskaren också ska fokusera på själva alltså vården, vad den kan ge för hjälp. Och att man då kanske struntar just i att fokusera på vikt och BMI. Utan kanske fokusera mer på hur den här patientens kropp mår inuti. Jag tror det är ganska viktigt just för att veta vilken sorts typ av hjälp och vård som då patienten behöver.